här års är det ju otroligt halt där ute. Speciellt om det växlar mellan plusgrader och minusgrader. Och det är väldigt lätt att falla aj sådär. Mm. Nu känns det ju rejält i svanskotan bland annat. Eller i huvudet om det är riktigt illa. Ja. Mm. Man kan minimera risken för rejäla skador när man halkar genom att träna fallteknik. Precis, ramla rätt. Det ska vi lära oss nu. Ska vi göra. Karin Strömqvist Båte som är projektledare för Judo for Balance. Heter det. Stämmer. Ja, och Kristina von Gerber är här också. Mm. Som är försökskanin. Tack! Du har ju gått Karins judokurs. För ja. Judo är tricket i det här. Karin, berätta. Varför är judo rätt sätt att lära sig ramla rätt, så att säga? Judo är en sport där det går ut på att själv behålla balansen och få motståndaren ur balans. Och om man väl får motståndaren ur balans så ska man kasta motståndaren. Och då måste motståndaren kunna falla rätt för att inte skada sig. Judo betyder den mjuka vägen. Jag vet att det kan låta lite udda, men just för att man kan träna det här fullkontakt utan att skada sig. Om man har tränat rätt och har tränat in den här falltekniken. Och då får man ha tränat ganska länge så att det sitter i ryggmärgen, va? När, i skarpt läge. Vi har ju gjort, det här är ett specialanpassat program där vi har både för dem i arbetslivet och för pensionärer. Och vi forskar på det här programmet också. Vi ser att mellan 10-16 gånger träning i det här specialanpassade programmet faktiskt kan göra skillnad. Jaha. Så att det är rätt spännande. Det? Jag tror på det. Men jag är övertygad om att det här är en färskvara. Så att alla de där reflexerna som man har i kroppen, att slänga ut armarna och tappa huvudet och så, det är det man återkommande får träna på kursen att inte göra. Att man ska veta i hela kroppen hur man ska ramla. Och det är det som är så bra med den här kursen. Det kompletterar ju vanliga gympapass med fallteknik. Men om du nu går lite lugnt på trottoaren, på gatan, och så kommer en cyklist och bara kör på dig och du ramlar. Ja. Och vad gör du då? Ja, antagligen så om jag har tränat tillräckligt mycket så vet jag att hur jag ska göra, och det kommer vi att visa här nu. Men om det är länge sedan jag gick kursen eller inte har gått den, då är det ju stor risk att jag slår i huvudet och skadar mig allvarligt. Det är själva huvudsyftet, va? Att skydda huvudet i fallet. Alltså, lite svanskota gör inte så mycket. En av fyra huvudparametrar i fallteknik. Hålla upp huvudet, sänka tyngdpunkten, rulla mjukt och inte sätta ut en arm eller en hand så att du får hela kraften på en liten extremitet. Det är de fyra grundprinciperna. När du beskriver det så här, alltså, jag får någon så här actionfilm i huvudet. Det är så här actionhjälten, typ Tom Cruise, rullar ner för någon, något tak när han har liksom hoppat ifrån. Det är det, alltså, man ska rulla, tydligen, är ju grejen. Det är ett av fallen, helt rätt. Och många actionhjältar har ju tränat just fallteknik. Mm. Men det är också hur man landar. För det är inte alltid man kan rulla. Karin, kan inte du visa en sån där elementär rullteknik? Vi har ju en matta förberedd här. Och du får använda Kristina då som... Ja. Försökskanin, eller vad sa du? Ja, försökskanin. Tack för det. Vi tänkte ju visa hur det här går till lite mer då i praktiken. Det här programmet generellt, det har ju också uppvärmning och vi tränar balans och styrka. Men nu har vi hoppat direkt till fallteknikträningen som är en del. Mm. Och då övar vi oss först, beroende på vilken ålder man är, att bara lägga oss ner på golvet. Okej. Så. Och då ska man kunna ta upp huvudet och titta på tårna. Det är väldigt viktigt. Det får ni träna hemma ofta. Så att vi börjar så här enkelt. Och är man mycket äldre så kan ju det här vara en utmaning, bara att gå upp och ner från golvet. Det övar vi. Och sen sitter vi, om du sitter nu på rumpan, och så kan man tänka att man har mobilen här under hakan. Och så rullar vi lite mjukt upp med så där. Och man lite bålträning också. Så, ser ni att huvudet upp hela tiden? Absolut. Sen när man kan det så går man lite högre upp. Då går man till exempel på huk här. Mm. Och så får man rulla därifrån. Mm. Och sen så... Man upp också sen, eller? Ja, sen ska man upp. Men det är ju inte... Det kan man ta i sin egen takt. Ja, och sen så hjälper vi varandra. Så vi jobbar ofta två och två från stående. Och då ska vi se. In med huvudet.
Så. Ja, Kristina. Grejen är in i huvudet. Ja, och in med armarna. För att du ska inte slå i yttersta delen av axeln heller, utan det är bättre att du tar lite in på skuldran. Mm. Men det här, det ska sitta i kroppen alltså. Det är Varför börjar du att träna på det här? Ja, jag läste att man hade gjort det i Högskolan Dalarna. Och då skrev jag till judoförbundet och sa att det här tycker jag ni ska ha i Stockholm också. Jag går på vanlig seniorgympa, men jag tycker inte det räcker. Man behöver ju bara ha ramlat någon gång, så fattar man. Och det finns ju personer som blir omkulldragna av sin hund och massa i en trappa. Förmodligen, om man är medveten på det här sättet, tränad, då ramlar man inte heller. Så kan det också vara. Men... Man kan ju ramla naturligtvis, men det är inte lika hög uppfattning. Vi vet att en riskfaktor för att falla är att man är rädd för att falla. Då är man också fysiskt ofta mindre aktiv. Och man spänner sig. Och då är risken att skada sig större. Så det är också en del som vi mäter, just självförtroende. Så frågan är om man ska bryta det mönstret då. Ja. Vi ska få tips på lite fler fall som ramlar rätt, så att säga. Vi är strax tillbaka med er. Men ni ser ju vad som kommer hända här näst. Det är judo, inte vilken judo som helst. Det handlar om att ramla rätt. Det är Karin här från Judoförbundet och så har vi Kristina som ska demonstrera detta. Vad tänkte ni börja med? Jag tänkte att Kristina skulle få visa hur man kan göra ett bakåtfall när man har gått en termin. Så att Kristina, du får visa här då. Okej. Okay. Och då har Kristina gått den här judokursen. Ja. Judo for balance. Exakt. Ja. Som det kallas. Ja. Just det. Det viktigaste är ju att hålla in huvudet som vi har pratat om. Och det får man träna på hela tiden. Och armarna då också. Och armarna. Ja. Visa igen Kristina. Okej. Okay. Och du åkte på en dubbelgrej där. Ja, vad händer här nu? Vad är det som händer? Jag hoppar upp och gör så där. Och då skyddar man det viktigaste. Då skyddar man både huvudet, armarna. För det, i vår ålder är det ju väldigt viktigt att skydda armarna. För det är ju hemskt lätt att bryta en handled eller en armbåge. Och så ska man helst ta i med skuldran och inte ute vid axeln. Har du haft kul när du har tränat det här också? Varje dag, eller jämt. Jag tycker väldigt mycket om det här. Och det att det kompletterar den vanliga gympan. Jag tycker om att träna. Och jag tycker inte om när man blir äldre att man blir stelare. Det gäller att motverka det. Ja, det är det. Du hoppade upp här först. Ja. Ska man göra? Jag tänkte bara säga att vi har några andra fall också. Ja. Det här är första fallet, så vi har halka på isflexfallet. Ja. Visa den är viktig. Du då, jag ska visa den då. Det är ju när man kommer på sidan. Och det är samma princip. Gud, vad enkelt det där såg ut. Ja, du tar det med vingen. Och armen ligger vid sidan om. Och ibland snubblar man ju framåt. Och då har vi framåtfallet. Så att det här kommer träna de också på, men från lite lägre nivå då. Ja. Men så du kan inte det här än? Nej. Eller? Nej. Nej. Jo, du kan kalla det sidfallet. Sidofall kan jag ju. Ja. Så här. Att man då gör så. Och det är en förstadie till halka på isfläcken. Just det. Det här är då ett projekt som är rikstäckande. Ja. På hur många ställen ungefär kan man träna? Vi har utbildade ledare i ett 70-tal judoklubbar från Piteå ner till Vemmenhög i Skurup. Södra Skåne. Södra Skåne. Jag tänkte faktiskt be dig att göra de där två. Det gick ju väldigt fort det där. Mm. Man vill ju nästan se dem i slow motion. Men kan du visa en av dem? Kan du göra det i slow motion? Jag kan göra det. Ja, men det här med för blixthalkan till exempel. Vad är det man ska tänka på rent så här teknikmässigt? Ja. Då vill jag ju understryka att det här är lite som simning. Att man kan inte bara köra torrsim, utan man behöver alltså träna in det här så att man automatiserar rörelsen. Så att vi vill inte att folk går hem och gör det här utan en instruktör, utan det är bra man övar. Men ring Karin först. Ja. Eller Kristina. Men det som händer är att man ofta tappar fotfästet. Då flyger en fot upp. Sen gäller det då att in med huvudet, sänka tyngdpunkten och armen brukar ligga vid sidan där. Då. Så att de vanligaste fallfelen är här. Då bryter man en handled. Här
då brukar vi kalla det nyckelbenet i örat. Mm. Men det är inte så konstigt, för att instinkten är ju på något sätt att rädda sig från fallet genom att försöka bromsa det. Mm. Och så kan man inte det, och så bryter man handleden. Så det är inte så konstigt. Nej, det är ingen rocket science, som jag brukar säga. Men man ska göra sig lite mindre. Ja, mera att bli en köttbulle än en lång korv, säger jag. Okej, för det är ju rätt beskrivet. Ja. Där har man ju bra förutsättningar. Ja. Men det som jag tycker är oroväckande, det är att de flesta kan ju inte de här basala tankarna. Och det är ungefär som att vi skulle säga när det gäller fall, då ska vi förhindra folk att falla. Men folk faller ju. Det är ungefär som vi skulle säga att vi skulle sätta staket runt alla vattendrag för att inte drunkna. Så ska vi inte falla i vattnet. Det förstår vi ju. Självklart vill vi minska fallen, men vi måste också lära oss en teknik för att falla, för vi kommer att falla. Och det är en färskvara som måste ständigt hela tiden träna och påminna sig om det. Och den som har en hund och går ut med varje dag, det händer inte så sällan att man blir omkulldragen. Eller du går ner för en trappa varje dag. Det finns ju risker i vardagslivet som du behöver försäkra dig om att du klarar av. Så är det. Så är det. Vilken god ambassadör du var för det här. Ja. Och tack för att du kom. Tack för att du fick komma. Tack snälla. Tack. Nu vet vi hur man ramlar rätt. Man gör sig till en köttbulle. Yes. Ja.